Jag skulle nog ha velat varna människor så att vi hade sprungit därifrån. Man sitter och pruttar, alltså så äcklig. Rolig fråga. Mm. Är det du som har skrivit dem här eller? Nej. Det är att stå här just nu. Detta ska bli mitt framtida bästa sommarminne. För detta är en så underbar stund. Så mycket folk och så mycket blommor och så mycket glädje. Hej kändis-tv, det här är Rickard och vi är här mitt i sommaren. Hej! Gud vad fin du är! Linnea Claesson är ju proffshandbollsspelaren som på bara några månader blivit känd för sin kamp mot sexuella trakasserier på nätet som hon själv bland annat utsett för. Hon har blivit en stor förebild för kvinnor i Sverige genom Instagram-kontot Assholes Online där hon sätter trakasserande män på plats. Jag är verkligen peppad över att kunna nå ut till en sån stor publik, att de har valt mig. Jag tror att de har valt mig för att jag liksom inte tar någon skit, att jag inte backar och står för mina åsikter. Och det känns skitkul, så jag kommer bara fortsätta göra det genom programmet. Hallå! Men jag älskar dig, får jag säga det? Åh, det får du jättegärna säga. För dina vines har liksom, jag har blivit berörd av skratt. Alltså jag skrattar så mycket. Och dina rewinds har berört mig. Ja! För du hade fantastiskt mycket följarna, ja. Det känns som en sån stor ära. Jag blev så förvånad, för jag är ju inte så gammal. Och människor brukar ju liksom ha väldigt mycket livserfarenhet och att jag får liksom ha en plats här känns väldigt speciellt. När jag nu är här i folkvimlet så vill jag skicka en hälsning till kändis-tv. Vem ser du mest fram emot att lyssna på? Melander tror jag. Jag kommer inte ihåg vad han heter i förnamn nu. Sven heter han, ja. Honom gillar jag. Ja, det är alldeles utmärkt. Jag ska bli väldigt, väldigt trevligt. Vad gör du när ingen ser? Rolig fråga. Mm. Är det du som har skrivit dem här eller? Nej, men när ingen ser, då är man ju så äcklig. Alltså, man sitter och pruttar. Och, alltså, det är ju inget, jag gör ju det som alla andra gör. Och ni vet ju vad man gör, om jag säger så. Någonting som jag gör är ju att jag ger mycket presenter till mina vänner. Så jag sitter typ så här och målar kort och skickar brev och smyger små presenter typ så här, i fickorna och på mina kompisar och typ gömmer hemma hos dem. Mina fönster i min lägenhet är ju så här, så folk kan ju se rakt in. Och det glömmer jag ganska ofta. Så jag kan ju efter jag har duschat gå runt och det kan vara How Will I Know som står på i högtalarna och så kan jag ju inse. Så jag har ju börjat jobba med persiennerna ganska mycket. Om du fick resa tillbaka i tiden och göra något ogjort, vad? Kul fråga. Jag är lite fascinerad av vulkanutbrottet i Pompeji. Mm. Så jag skulle nog ha velat varna människor så att vi hade sprungit därifrån. Nämn tre saker du vill göra innan du dör. Jag vill vara i rymden. Jag vill träffa Whitney Houstons mamma. Och jag vill skådespela tills jag dör. Vilken är din lyxigaste ovana? Eller vana? Alltså jag har ju gymkort typ. Det är ganska dyrt. Annars är inte jag så himla lyxig. Alltså jag spenderar inte så mycket pengar. Och sen framförallt så jobbar jag väldigt mycket med mina grejer. Men det är ju lyxigt att kunna resa överhuvudtaget. Alltså alla människor kan ju inte det. De har inte ens möjlighet till det. Vilka YouTube-kanaler förutom kändis-tv tittar du på? Jag tittar ju faktiskt ibland på kändis-tv. Så det här var inte ens en lögn. Jag tycker om att kolla på liksom, jag menar så här, intervjuer, talkshows. Jag är ju lite så här svar för så här, the talk. Alltså de här medelålders kvinnorna som sitter ute ett kaffebord och skvallrar. Jag sitter ju där klockan 03:25 och kollar på det. Det är så många inspirerande människor här. Det finns ju äventyraren som liksom klättrar berg i rullstol. Han verkar fantastisk. Vi alla har olika förutsättningar i livet. Det handlar inte om vad vi har förutsättningar, det handlar om vad vi faktiskt gör med dem. Och det vill jag kunna förmedla genom min historia och mycket mental träning och sånt där. Så att mycket sånt kommer jag prata om och det hoppas jag verkligen kunna förmedla också. Jag skidade till Sydpolen i vintras och då låg jag faktiskt på kvällen i tältet och lyssnade på sommarprat. Och det var superhärligt. Vad kommer ditt prat handla om? Det får du lyssna på då. Det jag verkligen vill inspirera till är väl egentligen mod. Att ta hand om varandra och att stå upp för det man tror på. Oavsett om det är rasism eller våldtäktskulturen eller HBTQ-personer. Så vill jag verkligen att vi ska stå upp och vi ska säga ifrån och vi ska lägga oss i. Mitt sommarprat kommer att handla om tillfälligheternas resa. När man får chansen så tar man tag i dem. När man blir tv-kändis när man är 64, då jävlar. Jag ska försöka prata om saker som har hänt mig förut. Varför det är så mycket bättre nu än det var förr i tiden. Så kommer jag berätta om sena nätter i Paris. Jag kommer berätta om när jag smög på Lou Reed när jag bodde i New York. Och så kommer jag att prata om döden. Jag kommer prata om rätten att vara sig själv. Viktigast i mitt sommarprat är att folk får känna mig som konstnär Dogelito. Och det är om Gud, om kärlek, om jobbet, om sånger, om mina förebilder. Vem var mina förebilder och hur de påverkade mig. Det här är Dogelito för kändis-tv. Pow! Så till dig brush.